Så egentligen ligger vi även i ambitionerna med förnybart efter de flesta andra EU-länder. Trots att vi har bland de största potentialerna i Europa. Det finns ju få länder som har sån potential som vi när det gäller att satsa på biobränslen, vindkraft, även solenergi finns möjlighet att satsa på i Sverige. Och inte minst energieffektivisering. Drar vi ner energianvändningen så får vi en högre andel förnybart om vi då kan stänga några, till exempel mycket gamla farliga kärnkraftverk. Så regeringen säger å ena sidan att vi är världsbäst och å andra sidan att vi är så små så det spelar ingen roll vad vi gör. Om man då tittar på vad som hände på Maldiverna till exempel, så har deras president gått ut och sagt att Maldiverna ska bli koldioxidneutrala på 10 år. Och att de ska göra det här trots att de är, dels är de ett relativt litet land med ganska små utsläpp, men de är också ett relativt fattigt land. Och han säger att han gör det här för att han vill rikta en uppmaning till oss i de rika länderna att om de som är ett relativt fattigt land på Maldiverna kan klara det här, så borde vi också kunna klara att göra någonting motsvarande. Och de står för då per person på Maldiverna 2,4 ton. Medan vi står för 7,4 och USA står för så mycket som 23,5. Och de anser inte att de är för små, de anser inte att de är för oskyldiga, utan de anser att de ska ta sin del av det globala ansvaret. Och det är klart då att när läget är väldigt akut för Maldiverna så är det lättare att få igenom ett sånt beslut. Men vi har i Sverige betydligt högre utsläpp per person än vad de har. Och vi behöver ner till kanske 1,5 eller någonting åt det hållet. Så att alla behöver jobba. Det är ingen som kan komma undan det här ansvaret. Och det är bara dumt att vänta. Det diskuteras mycket nu när det är vi ska börja göra något åt klimatförändringarna för att inte vattnet ska rinna över badkarskanten och vi ska få en dramatisk klimatförändring. Och då säger FNs klimatpanel att 2015 är nog det absolut senaste. Sen måste de globala utsläppen börja minska om vi ska ha en chans att bromsa temperaturökningen till 2 grader. Och ju längre vi väntar, desto dyrare kommer det att bli, säger de. Så det finns inte egentligen något argument för att man ska vänta med att göra saker. Men regeringen däremot, de här 2 miljoner tonnen som de ska minska, de åtgärder som de har föreslagit för att klara av det, det är inget som ligger den här mandatperioden. Utan det ligger 2012 ungefär som det ska genomföras. Så att om man tittar på den här mandatperioden när de själva har makten att bestämma, så kommer de att få ett resultat i slutändan att de egentligen inte har gjort i princip någonting. Och tittar vi på längre sikt, 2050, så måste vi ner med utsläppen någonstans i storleksordningen 75-90%, säger FNs klimatpanel. Men sedan dess har det kommit rätt många undersökningar och forskningsresultat som tyder på att det här är allvarligare och mer kritiskt än vi har trott förut. Så att jag tycker vi ska inrikta oss på att vi ska nå i princip ner till noll, eller någonstans i närheten av noll på 40 år. Och ska vi klara det så måste vi börja göra rätt och sluta göra fel. För det vi gör idag när det gäller investeringar eller infrastruktur, byggnader och så vidare, samhällsplanering, så lever vi med det även om 40 år. Gör vi rätt så gör vi det enklare för oss, gör vi fel så gör vi det bara svårare och dyrare för oss själva. Vad är det då som står i vägen för att den här utvecklingen verkligen ska ta fart? Det är väldigt många som säger att det är för dyrt att göra rätt och för billigt att göra fel. Och det gäller både privatpersoner och företag att de inser att det är det som är en del av problemet. Och det är uppenbart tycker jag att det är så när man fiskar upp fisk i Atlanten och så skickar man den till Asien för att rensa sig. Sen kommer den tillbaka hit och ska vi äta upp den. Och transporterna betalar inte sina miljökostnader idag. Det gör det möjligt att ha den typen av transporter som idag sker från kors och tvärs på jordklotet. Så en idé är då att man ska se till att det som är bra för miljön blir också ekonomiskt lönsamt att satsa på. Det som är dåligt, det ska bli för dyrt. Om man tycker att det är ett jobbigt scenario så kan man också tänka sig att alla män byter kön och blir kvinnor. Kvinnor har ungefär 20% lägre energiförbrukning än män. Män lägger en väldigt stor del av sin energiförbrukning på transporter, oftast med bil och
ofta väldigt stora, tunga bilar som drar mycket bränsle. Och därför har de också en mycket högre energiförbrukning. Men det är också så att politiken konsekvent genom de senaste decennierna har prioriterat männens val av transporter och prioriterat ner de transporter som kvinnor föredrar. Jag tror inte det vore någon rolig idé egentligen att alla män byter kön med kvinnor, för jag tycker ju om män, så jag vill gärna att vi försöker lösa det här på något annat sätt. Så då går jag hellre tillbaks till tanken att vi ska höja skatten på det som är dåligt och se till att gynna det. Om vi inte ökar konsumtionen, inte ökar resandet, inte ökar befolkningen eller något sånt. Mycket orealistiskt. Vi kommer att få ett ökat ekonomiskt välstånd. Det kommer att driva upp konsumtionen. Det kommer att göra att vi får en ökad användning av resurser. Om vi inte då försöker göra något åt det. Så, deras vision, eller ja, de har gjort en massa olika scenarier på hur man skulle kunna klara det här. Så det är inte som att det finns bara en enda lösning. De säger bland annat att de tror att vi behöver få mindre fokus på äga saker och istället öka konsumtionen av tjänster och upplevelser. De tycker att vi kan hyra saker vid behov istället för att äga allting själva. De mobiltelefoner till exempel. Om företagen istället för att sälja dem till oss som de gör idag och sen vill de att vi ska byta ut dem snabbt, så de går ju ofta sönder och de blir gamla och nya uppdateringar finns inte på tag och sådär. Man istället leasade telefonen av företaget och man fick i den här leasingavgiften också alla uppdateringar och sånt och all support som man behöver, så man kunde behålla sin telefon längre men ändå få all ny teknik in i telefonen som man behöver. Det är en teknisk lösning som är fullt möjlig, men det är ingenting som de satsar på idag, men det skulle kunna vara en sak som man kan satsa på i framtiden. Jag var själv med i en bilpool. Det är också ett väldigt bra exempel. Man, istället för att man äger en bil själv, så har man en bil tillsammans med andra människor. Jag gick in på internet och så bokade jag bilen vilken tid jag ville ha. När jag skulle hämta den så åkte jag till där den stod. Så ringde jag mobilen, slog en kod. Då låste de upp bilen med satellitstyrning och så låg nyckeln i handskfacket. Så kunde jag köra iväg och slog ett tankkort där. Och när jag var klar så gjorde jag samma sak, ställde tillbaka den, ringde ett samtal, la nyckeln i handskfacket och så låste de bilen med satellitstyrning. Jag hade aldrig träffat en enda människa. Jag hade aldrig tvättat bilen, jag hade aldrig byta däck, jag hade aldrig kört den till service. Jag fick en räkning hem i brevlådan och jag slapp parkera den hemma utanför mitt hus och så. Sen hade de inga bilbarnstolar, så sen när vi fick lite för många barn så var det lite jobbigt att åka. Så då köpte vi en egen bil. Men det är för ändå för många, i många situationer i livet. Det är ett alldeles utmärkt alternativ att vara med i bilpoolen. Det behöver ju då i så fall bli mer förmånligt att bila. De tror att vi satsar på elhybridbilar. Att vi cyklar mer än idag. 4 gånger så mycket som idag. Tror de att cykeltrafiken kan öka framöver. Skulle öka folkhälsan kraftigt. Min pappa till exempel skulle må alldeles utmärkt av att cykla till jobbet några dagar i veckan. Och det har jag försökt säga till honom i många år. Han har inte riktigt lyssnat på det örat. Men han har nu fått en elcykel på sig present. Som då laddas när man åker ner för spacke. Och sen så när man kör upp för spacke får man lite hjälp. Och nu hoppas jag att vi ska ta fart cyklandet. De tror att vi faktiskt kan öka flygtrafiken lite grann framöver. Men inte riktigt lika mycket som vi skulle göra ifall vi inte till exempel la skatt på flyg och sådär. Men lite grann mer än idag kommer man flyga utrikes. Men de tror att många långa sträckor kommer man att köra tåg även nere i Europa. De tror att vi kommer att ha högre tjänstekonsumtion. Att vi beställer hem mat till dörren kanske istället för att alla åker till affären. Det tycker jag är jättetrevligt. Det brukar jag göra ibland. De har en affär på nätet där i Stockholm som man går in och beställer. Och så kör de hem det med en biogasbil. Så om jag sitter där och på kvällen, mitt på natten när inga affärer är öppna och funderar på vad jag ska köpa. Och sen undrar jag så här, har jag kanel eller inte hemma? Då kan jag gå och kolla i skåpet. Det kan jag inte göra när jag är på ICA Maxi. Det funkar jättedåligt där. Men hemma funkar det bra. Så det är mycket av det här faktiskt som leder till att vi får en ökad bekvämlighet. Och ett trevligare liv för på många sätt. Så min poäng med det här är att vi behöver inte allihopa flytta ut på landet och odla våra egna morötter. Om man vill så går det bra, men de ska vara ekologiska. Och det blir bra om någon odlar morötter
så att vi behöver göra alla dragen rätt. Det räcker inte bara göra ett drag rätt, utan man måste göra alla dragen rätt. Då kan man kanske få ihop det här problemet till slut och lösa det. Så.